på turné nästa vecka. Själv i 2 timmar. Ska du stå på scenen runt om hela landet. Ja, oj. Hur känns det? Jag gillar ju det. Jag började turnera så. Av den enkla anledningen att det var ingen som ville betala för mina konserter. Så jag var tvungen. Och sen så började jag tycka om det där. Att jag liksom kunde ändra hur som helst i låtlistan. Att jag kunde prata obehindrat mellan låtarna. Och någon slags så här osäkerhet som jag triggade igång på. Gör du det också? Ändrar du låtlistor? Ja. Vad är det som kan trigga dig? Det är bara en känsla av att jag får en impuls eller att någon ropar någon låt som jag plötsligt får lust att spela eller så. Men dina låtar är ju väldigt mycket text också. Man vill ju lyssna på, inte minst det vi hörde nu här. Blir det en dimension extra också när man är själv? Det hörs ju lite bättre när man är själv. Ja, absolut. Mm. Den här låten som du spelade här nu, att den är 15 år gammal. Tror du att den skulle liksom få nytt liv 15 år senare? Den är så gammal så jag inte kommer ihåg texten på den här. Hörde ni det att jag gjorde en Björn Skifs? Nej, gjorde du det? Ja, i första versen. Men att göra en Björn Skifs är när han är i Schlagerfestivalen glömde texten. Precis. Ja. Jag hade honom som gäst en gång, då skrev jag ut det han hade sjungit. Ja. Det är rätt kul. Mm. Heter det i branschen att göra en Björn Skifs? Jag vet inte. Men, det är ett bra uttryck. Ja. Precis, jag skrev den för 15 år sedan. Jag satt framför Aktuellt och de hade ett inslag om ett dagis på Rosengård som gick mycket invandrarbarn i, som någon hade tuttat på. Och så skrev jag den låten och tänkte väl att vissa låtar man skriver kanske har en kort liksom, aktualitetsperiod. Liksom. Det får bli ett sånt debattinlägg. Så släppte vi den på singel. Mm. Och sen så har det ju liksom inte direkt blivit bättre som nu. Vad tänker du om det? Nu åker ju liksom till och med Stockholmspolisen och hämtar liksom romska kläder och tält och tuttar på dem. Så att det har liksom inte blivit bättre. Mm. Utvecklingen går åt fel håll. Mm. Att det här, har du sett filmen också? Ja, för tusan. Jag är väldigt stolt över att ha med en låt i den här filmen, för jag tycker den är fantastisk. Den gör nytta, filmen. Ja, det tror jag verkligen att den gör. Jag tror att den gör mer nytta än alla debattartiklar om Sverigedemokraterna samlade, faktiskt. Varför då? Därför att man får byta perspektiv. Alltså, främlingsfientlighet handlar ju nästan alltid om att man liksom förmänskligar människor. Man ser dem bara som någon slags flock, någon slags djur i värsta fall. Och nu får man liksom kliva in i de här ensamkommande flyktingpojkarnas värld och se världen genom deras ögon. Och det är liksom, då inser man hur lika vi är och hur jävla fina de är och liksom vad de brottas med och att de inte är några liksom cykeltjuvar från Borlänge. Jag ut med den i skolorna. Kommer du ha den här låten mer ut på turné också? Eller? Ja, precis. Man måste spela den här typen av låtar nu.